Ja, hörni, tjena allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny player pick video där jag då köpte player picks, alltså dessa 82 plus player picks för 50 000. Hoppas de är värda det. Det är 9 stycken. Alltså frågan är om vi kommer få en shapeshifter. Det är det som är vår stora fråga. Och alltså det tog mig ett tag att pigga med, så det bör vara värt det för att det kostar inte det. Men dessutom så måste jag visa så här, jag spelade klart Weekend League i morse. Jag försökte göra Fernandinho, men det verkar tyvärr inte lyckas. För jag verkar ha gjort bort mig med lite fodder, men för att kanske återhämta mig så har jag 82 plus pixel. Så kanske jag har chans att få tillbaka något i alla fall. Så ja, i alla fall någonting, men jag kan visa här. Här, nu måste jag då kvala till det nya. Och ja, jag gjorde en video på det, men den försvann om du kollade det. Men nu ska jag nog sluta snacka, och då tycker jag nog att vi börjar öppna pixeln. Så, det finns en regel att vi inte ska börja med den första direkt, utan vi börjar med den andra först. Och då är det så här att det är en teknik att vi ska först upp den 1, 2, 3, 4, 5 uppåt och sen ner 1, 2, 3, 4, 5. Och sen öppnas det, och då får man ibland ett bra kort. Ja, walkout direkt. Vad var det jag sa? Sergio Ramos börjar vi med. Vi börjar med en Sergio Ramos. Det är ändå rätt så bra fodder skulle jag kunna säga. Ja, och kolla, det här blir junk. Kolla, det här blir dåligt det. Ja, ni ser. Alltså, Serbi dyker upp i typ alla mina packs. Jag vet inte vad som händer. Serbi dyker upp hela tiden. Har det hänt er med? Alltså jag, det här är typ den typ 200 gången jag får honom. Ja, okej, då går vi in på det som egentligen var först. Åh, Ter Stegen. 90 rated Ter Stegen, det är bra ändå. Jag kommer ta det sist. Okej, jag kommer bara gå out of order. Får se. Ja, Bobby Firmino. Nja. Jag vet inte om det är så jättebra. Okej, nu kommer vi göra så här. Vi kör 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okej, nu hoppas jag på att vi kan få någon bra här med. Nej, vi får Oscar. Okej, så jag öppnar nu bara den här. Okej, kom igen. Ge mig en shapeshifters. Kjär! Det är också en spelare jag har packat så många gånger igår. Alltså, det är nog samma sak för 2 walkouts hittills. Vi kan göra det till 3 kanske. Nej, men den går med 85. Det är inte illa. Jag kommer bara öppna det sista för att det kanske är mest OP. No way, vi fick gå mest 2 gånger. Okej, där är det sista vi kör här. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så, kom igen nu. Åh, Hugo Lloris. 87. Ändå helt okej. Alltså jag vet inte vad jag ska säga om dessa. Om jag antar att det är okej, ja. Det vet jag faktiskt inte om det är. Efter jag borde, jag känner efter att jag borde, jag påbörjade han. Jag behöver nog någon, man får ju så här Team of the Season, så. Jag vet inte om röda spelare räknas, det ska jag nog kolla sen. Ja, vi har ju den här Dombia vi kan slänga in på bänken. Men laget just nu ser ut så här. Och jag ska inte ljuga, det ser ändå rätt så bra ut. Tycker jag i alla fall. Vi slängde in Tuchel som tränare och det kunde ge mig 100 kemi. Ja, alla spelare är inte på full kemi. Så alltså jag måste få se, Dinatal är inte där. Det är Welbeck är det av någon påställning. Jag får se, om jag gör så. Jag får se. Ja, nu har Gomes full kemi. Men det har inte Desai kan ha full kemi där. Men skulle ni säga att dessa player picks jag rippade, var de bra eller dåliga? Kommentera där nere. Förresten så har jag nog också gjort bort mig lite grann när jag gjorde den här Fernandinho. För det gick ju åt fodder. Alltså fodder frastades i onan. Jag kunde inte få råd med en Team of the Week bara. Och ja. Jag gjorde klart den. Och så gjorde jag klart den här. Men ja, det blev inte så jättebra. För att vi fick ingen shapeshifters heller från dessa.
Jag hoppas verkligen på att vi skulle få en shapeshifter. Jag är ganska besviken över att vi inte fick. Jag är ganska besviken över att vi inte fick en shapeshifter. Men ja, jag tycker vi ska höra oss imorgon. Kör då.